Nice turnout, Jameson said when he finally arrived. Very nice indeed. Desejo sorte, mas quero encontrar por fim meu bem. It was the year 1781 when John Jameson lost a barrel of his beloved whiskey at sea. Nice turnout, Jameson said when he finally arrived. Very nice indeed. Desejo sorte, mas quero encontrar. Grabbar. Karatefylla? Ja, visst. Anton! Hörde du vad han sa? Vad? Karatefylla. Okej, grabbar, då vill jag se lite saker här, grabbar. Anton, ställ dig! Då vill jag se choklad, jag vill se poly, jag vill se mysfiltar, jag vill se kuddar och jag vill se astmaspray. Men jag har ju inte astma. Då fixar du det. Andreas! Du ska ta... Knäckebröd. Prinsesstårta. Är du 18 nu? Ja. Nej. Ja, jag är 17. Jag är med. Hur gammal är du? Jag är 12. Vad fan? Ja, fan. Anton! Grabbar! Karatefil... Gå in då, tjockis. Känner du grabbar? What the fuck? Du ska vara glad när du kommer. Ja. Kom in igen. Men när ska vi, vem ska säga först när vi ska komma in såhär? Nej, men vi klipper in det sen. Vi var så här. Ja, tryck där. Ja. Nej, då kommer alla vi fattar när vi ska göra. Är du med Anton? Lilla! Okej, var inne och glad såhär. Sen när han trycker på den här, då bara fuckar du. Kom då!